Jag har fått en goodiebag från fyran. Åh, oh, senaste nummer av Glamour. Ja, det där, det var någon Swedish Faller, Skin Nutrition. Men gud, Loka, jag som är så törstig. Men du, jag som är så hungrig. Men du, jag som fryser lite. Den här är ju klockren. Plånbok, moisturizing cream, shimmering shower cream. Den ska jag dra på ikväll. Men varför fick du det där, fick inte jag? En i då. Stimorol. Ja, det behövde du. Du, jag ska gå hem och duscha. Va, men du måste... Och borsta tänderna, du sa ju det. Ja, okej.